Då är ni varmt välkomna tillbaka till Fantasytuben och vi är ju i våran serie där vi går igenom så många allsvenska lag vi bara kan. Och idag så har turen kommit till IFK Norrköping och därför har vi Viktor Wernqvist här. IFK Norrköping-fans och fan och riktigt duktig fantasyspelare. Välkommen Viktor! Ja, tack, tack. Hur kommer det sig att du fastnade för det här med fantasy? För det får man väl ändå säga att du har gjort. Ja, man kan väl säga så att jag är IFK-supporter, IFK Norrköping-supporter och allmänt sportintresserad och gillar att kolla på allsvenskan också. Jag fastnade just för fantasy för att, eller jag tror i alla fall att det kan ha bidragit för att jag första året jag körde 2020 så gick det väldigt bra. Jag kom topp 200 och sen fick lite mer smak. Och förra året 2022 så kom jag på 15:e plats. Ja, det får man säga är riktigt bra stabilitet och riktigt bra placering. Jag var nöjd med min 27:e plats och du ska ju absolut vara nöjd med din 15:e plats. Ja, men Ja. fint. Och det är gott att få lite puls, för skulle det vara så att Norrköping låg i Stockholm, då skulle det vara mycket mer skriverier tror jag om IFK Norrköping. Men det händer ganska mycket i Peking just nu. Berätta, vad händer med alla läktare och allting? Ja, med läktare så har det nu i dagarna kommit att man inte kommer kunna ha hela arenan öppen för de första hemmamatcherna. De har haft en, vad säger man, genomgång av arenan och då fanns det några brister som behövde åtgärdas. Just det. Och sen så är det ju, man kan väl säga så att det är väldigt turbulent. Det hela har ju varit sedan förra året när Norling fick sparken och Glenn kom in. Och Tonna, sportchefen, kom in. Det har värvats nya spelare och så. Sen så kan man ju säga så att det som också kom väldigt nyligen är att evenemangsansvariga har ju avgått. Så man kan väl säga så att det är väldigt turbulent. Ja, men det låter faktiskt lite rörigt där och det brukar ju inte vara så positivt för ett lag när det är så. Och i spelartruppen har det ju också hänt lite. Om vi hoppar vidare lite så ser vi ju att ni har kanske inte förlorat så många spelare, men ganska namnkunniga spelare. Och Ekpolo rosa kanske inte marknaden, men Levi har ju varit tongivande i flera år och Wahlqvist är också där i backlinjen. Hur stora Ja. tapp skulle du säga att de två är? Jag skulle säga att Wahlqvist speciellt tror jag kommer saknas lite stabilitet i backlinjen. Behövs, men han var ju vår bästa försvarsspelare. Spelade ju förra året både som mittback under Norling och som högerback under Glenn. Så att jag tror att just defensiven i år ser ju skakig ut, tycker jag. Så att han tror jag kommer märkas av att han saknas. Även Levi såklart. Han tog ju mycket fasta situationer, gjorde mycket mål och assister. Så två spelare som var viktiga för oss och som kommer saknas. Ali var ju bra, framförallt i början av förra säsongen var han ju riktigt riktig poängmaskin där. Sen tappade han väl lite och ja, spelet förändrades för lite också så att han inte vart, ja, allting inte skulle gå igenom honom kanske. Ja, jag tror att just Glenn och Levi kanske inte gick ihop på deras samma syn så på fotbollen. Just det. Så kanske Glenn kanske helt enkelt han kanske inte gillar spelare som hela tiden byter frisyrer. Nej, vem vet. Så kan det vara. Vi har Ortmark här på 123 fina poäng och 10 plus 19, alltså 10 offensiva och 19 defensiva bonus. Men alltså jag är lite osäker på hans roll i år, för det är ju bra poäng med tanke på priset för honom. Men vad har du för känsla kring Ortmark i fantasy i år? Jag skulle säga att jag håller med dig. På mittfältet så skulle jag säga att det är han som sitter lösast i startelvan. Han har spelat på den position, den mer defensiva delen på mittfältet. Och
det har varit lite skakigt tycker jag. Så att det jag tror är att han kan såklart prestera jättebra, men i vissa matcher, men absolut ingen startspelare över hela säsongen enligt mig. Just det. Och då blir han ju egentligen inte ett alternativ i fantasy. Nej, jag tycker inte han är jättehet så. Nej. Vi har Sigurdsson lite längre ner på listan, men med 30 matcher så kommer han ju garanterat att få mycket mer poäng. Hur viktig är han att ha för er i Norrköping, och hur viktig skulle han vara liksom i ditt fantasylag skulle du säga? Är han ett måste? Jag skulle säga att ja, jag tycker han är ett måste. Det är ju antingen går man på Besara eller Sigurdsson skulle jag säga. Sigurdsson tar ju, spelet kretsar ju kring honom, och han tar ju alla fasta situationer och sådär. Man ser ju direkt att han är för bra för allsvenskan enligt mig. Ja. Kanske den allra bästa spelaren i hela ligan. Just det. Han är definitivt där uppe med spelare som man känner har mer än allsvenskan i sig. Ja. Mm. Vi nämnde lite om startelvan här, och kikar vi lite på startelvan så har vi satt Jansson där i mål, sen har vi Eid, Lund, Eriksson och Kelly har du satt där på ytterbacken, vänsterbacken. Sen har vi Traustason, Hammarshöj och Ortmark då på mitten, där Ortmark var kanske lite osäker. Sen har vi Lind som har sett riktigt spännande ut, och Sigurdsson bakom Nyman då som ska vara spjutspets. Men om vi börjar framifrån då, hur många matcher tror du Nyman kommer spela i år? Jag tror att han kommer spela mer än vad han har gjort tidigare. Han har haft en hel försäsong utan skador. Nu var han sjuk inför Häcken-matchen borta i kvartsfinalen i Svenska Cupen. Mm. Men han har hållit sig hel, och jag tycker att han har sett bra ut på försäsongen. Även om inte målen har kommit så har han visat i spelet att det är en av allsvenskans bästa forwards. Han har ju jättemycket kvalitet, Nyman, och jobbar ofta hårt också. Sen blir han ju inte yngre heller, men som sagt, det är mycket, mycket hämmande av skador. Så, men är man sjuk på försäsongen så känns det som att det är inte lika lång rehabilitering som om man är skadad. Mm. Jag skulle säga att Nyman är ju lagkapten, och efter Sigurdsson så är det lagets näst viktigaste spelare. Han är ju Norrköpings kille. Så att han kommer spela så mycket som möjligt. Just det. Och signar också på nytt kontrakt här. Alltså det är, ja, jag vet att alla i Norrköping håller honom riktigt, riktigt högt. Ja. Ja, men det är bra. Sigurdsson känner vi ju igen, och kanske ett måste i fantasy. Man kanske till och med skulle kunna dubbla upp. Personligen så siktar jag på att inte köra premiumanfallare, utan att kanske satsa in mer på mittfältet, och då skulle man kanske kunna ha både Besara och Sigurdsson kanske. Mm, det är absolut ett alternativ. Sen har vi ju Lind. Berätta lite vad du sätter honom, för han har gjort en hel del poäng och känns spännande och intressant på försäsongen. Ja, det är en spelare som för många inför nu är väldigt okänd. En 19-årig dansk som kommer från Midtjylland, inlånad därifrån. Och han ser jättespännande ut. Han kommer ju ta Levis position. Och han har varit delaktig i spelet och bra han visar. Han tar skott och jag tycker han ser väldigt intressant ut, och speciellt till den prislapp han har. Mm. Kommer du ihåg vad han kostade? Var det 6? 6,5. 6,5, ja just det. Ja, men absolut, han har man funderat lite kring också. Har man sådana spelare som också kan göra mål på 6,5 miljoner, då tar man gärna det. Ja, det är ju en spelare som han kommer ju, om man får till det så kommer han göra mål och assist. Och om man inte väljer att gå på Sigurdsson på mittfältet så tycker jag att man ska gå på Lind då istället. Just som det. är prisvärd tycker jag. Just det. Bra, bra. Sen mittfältet har vi nämnt lite Ortmark. Vad skulle du säga om Traustason? Han har ju också gjort lite poäng här på försäsongen. Mm. Vad ska man säga? Svårt att säga skulle jag. Det är en bra spelare.
Men han har haft lite oklart tycker jag. Vilken potential som han kommer ha offensivt och även defensivt. Och den andra spelaren där på mittfältet, nya dansken Hammershøi Mistrati. Han visar ju bra tendenser. Men det får nog ta lite tid innan han kommer igång. Just det. Han kan bli intressant. Just det. Ja, men det blir intressant att se lite hur Norrköping presterar också när de kommer till allsvensk motstånd lite mer här. Sen har du ju lagt lite frågetecken kring backlinjen då med Eid, Lund, Eriksson och Kelly. Och det skulle väl behöva komma in någonting nytt där egentligen för att stabilisera upp det lite. Ja, mittback tycker jag att det behövs av bra allsvensk klass. Sen är ju, man höll fy, jag tror det var 4 nollor förra året av 30 matcher och det är ju alldeles för dåligt. Ja. Så därav tycker jag att alla backar i laget är inte jättedyra, men ingen spelare man direkt går på. Nej. De måste bevisa att man börjar hålla nollor i alla fall. Ja, precis. Här med backlinjen, den avvaktar vi nog lite med i IFK Norrköping. Schemat är ju både tufft och lätt, för det är premiären är ju mot Sirius. Det kanske skulle kunna bli en jämn match. Sen är det Gnaget borta, Värnamo hemma, Malmö borta och Göteborg borta. Så det är lite svårt spelschema. Det håller jag med om. Det är just match 1 och 3 där Sirius hemma och Värnamo hemma som är sådana matcher som man ska vinna. Och absolut är ju Sigurdsson ett hett alternativ för kaptensval de omgångarna, vilket kan vara bra att ha i åtanke när man tar ut laget de första omgångarna. Just det. Är det nog många som kommer gå antingen på Sigurdsson eller på Besara i omgång ett där? Ja. Sen mer kring spelschemat över lite längre sikt över våren är ju att de 6 första bortamatcherna spelas ju alla på gräs och IFK spelar ju vanligtvis på konstgräs. Det kan vara bra att ha i åtanke. Det kan bli lite svårare då. Ja, jag tror det. Ja, men bra, det är lite om startelvan och vi har ju nämnt lite redan om det här med spelare. Vi går igenom det här på fasta situationer så är det Sigurdsson, på straffar är det Sigurdsson. Ingenting att säga där utan han gör det mesta helt enkelt. Spikat och klart där tycker jag på båda de kategorierna där. Just det. På målskytt har du satt Nyman och sen har vi Lindor på möjligt genombrott. Sen har vi Ortmark då som vi varit inne på redan lite, möjliga spelare som kanske kommer underprestera. Och vi har ju också nämnt lite även om Lindor som ett potentiellt fantasyfynd då. Ja. Grymt. Har du spikat vilka spelare du ska ha? Kommer du ha en eller två spelare från Norrköping? Som laget ser ut just nu så har jag en spelare och det är Sigurdsson. Det är så det ser ut just nu. Men Lind är absolut ett alternativ och om man väljer att gå på någon premiumanfallare så är inte Nyman, man ska inte räkna bort honom, man kostar, jag tror det var 9,0. Vilket är lite billigare jämfört med Gudetti, Thelin exempelvis. Just det. För jag tror Norrköping, man har många bra offensiva spelare och det kommer göras mål. Men samtidigt kan det därmed också läcka bakåt. Just det. Men klar fördel för offensiven då och inte defensiven. Ja. Men grymt. Om vi går igenom lite på matcherna under Svenska Cupen här så har det ju varit lite blandad kompott, men kanske inte helt övertygande heller. Det var ju 1-0 mot Gais då. 3-3 mot Utsikten. Sen vann ju, även om Göteborg hade högre XG den matchen, så vann det ju ändå med 4-0. Och sen var det ju en tuff bortamatch mot Häcken som vi väl inte räknade med att ni skulle vinna. Och vad tar du med dig liksom defensivt, offensivt, spelarmässigt från försäsongen i Svenska Cupen? Man kan säga så att jag tycker det blivit bättre och bättre. Man börjar ju med att man satte 1-0 målet mot Gais där på bortaplan och sen höll man tätt
i andra halvlek och det slutade ju med 1-0 vinst. Mm. En sån match förra året hade ju vi släppt in mål i 90:e minuten, för vi tappar ju väldigt mycket poäng på att släppa in sena mål. Så där var ju stark på den delen. Visa att moralen kanske är bättre i år. Just det. Och som du har nämnt lite med inställning och så, attityd också kan ju göra Ja. skillnad. Sen om man går vidare till utsikten, matchen var ju, det var ju lite skadeproblem där i backlinjen och man roterar ju även resten av elvan och man låg ju under ett bra tag, men sen satt man in de offensiva spelarna och då hämtar man in där, hämtar man in till 3-3 där på slutet. Och 4-0-matchen mot IFK Göteborg, jag tyckte vi var bra, men samtidigt så var det nog också IFK Göteborg som var väldigt dåliga. Och vi utnyttjade deras spel. Det passade nog oss väldigt bra i andra halvlek där vi kunde kontra lite mer med våra offensiva spelare. Och Just. man ser ju där, i den matchen så visar ju Sigurdsson genom att göra, det var ju 2 mål och en assist, att han är riktigt bra. Ja, Och men han sen där i verkar. sista matchen mot Häcken så var ju förväntat att Häcken är ett av de bättre lagen, bästa lagen så i år, och vi höll emot rätt bra, rätt lång tid, men på slutet så rann det iväg. Men jag tycker ändå att vi visar ändå att vi kan stå emot hyfsat ändå. Just det. Och typ positiva tendenser i den matchen. Och ni borde väl XG-mässigt ha gjort åtminstone ett mål den matchen också. Ja. Ja, men grymt. Tack så jättemycket Viktor för att du var med. Och är det så att man vill ha kontakt med dig på Twitter, du är kanske inte superaktiv, men ditt Twitter är i alla fall @Viktor_WAE. Så vill man koppla med dig så kan man göra det. Men stort tack för att du var med. Ja, jättekul att jag fick vara med. Yes. Så prenumerera gärna, dra gärna en like så hörs vi mer framöver. Tack så mycket för idag.